Sådär ja! Hej allesammans ute i Sverige! Alla härliga förskollärare! Ni är jättevälkomna till denna webbträff som handlar om nattekojan i förskoleklass! Alltså det är ju vårt allra nyaste härliga läromedel i matematik här på Glerups. För det är här på Glerups som jag, Eva Kalea Ekdahl, jobbar som läromedelsutvecklare, och jag har alltså fått äran att ta fram detta fina material. Och det är jag som kommer vara din, vad ska jag säga, presentatör idag. Och jag är lärare, har varit lärare superlänge. Jag har jobbat som lärare i över 20 år och som Montessori-lärare. Och jag bara älskar barn och älskar undervisning och skolan och allting. Och därför är det så härligt att ta fram just denna bok. För med denna kan man verkligen undervisa. Nämen, vad är det som händer? Kom! Men hej, det är du här! Ja visst, vinka till alla lärarna. Nej, du får inte prata just nu, för nu ska vi gå vidare. Och du får prata lite senare. Vänta lite, ska du få se. Nu ska vi se, jag ska sätta igång programmet på nytt. Och det gör jag så här. Nu ska vi se. Där har vi den. Och det är så här att dagens program. Vi börjar ju nu då och håller på ungefär till 16:45. Och jag kommer börja berätta om mattekojans struktur och upplägg. Jag sammanfattar och visar lite grann. Och det är nu som du kan börja ta fram dina böcker, för vi ska bläddra i dem samtidigt som jag pratar. Vad är då utmärkande för mattekojan? Det är tre saker. Nummer ett. Förskoleklassen måste vara lekfull. Därför har vi en jättelekfull mattevärld. Och vi hamnar på bondgården minsann. Nummer två, vi har fokus på taluppfattning på det mest grundläggande, det som man måste kunna helt enkelt för att sen kunna gå vidare och bygga vidare och utvecklas i matematik. Vi utgår från Skolverkets Hitta matematiken för att sen utveckla barnen, och i årskurs 1-3 så följer vi Skolverkets bedömningsstöd i taluppfattning. Nummer tre är tid för konkret arbete. Det är superviktigt att du har tid att undervisa. Gör alla de här roliga sakerna som gör att eleverna bara älskar matten och får laborera och ha roligt. Så den här lekfulla mattevärlden, ja, den ger ju glädje. Sagorna, om man vill använda dem. De ger lust och nyfikenhet. För med denna mattekojan där så kan du fånga eleverna och skapa bron från deras fantastiska fantasi ända iväg till matematiken, logiken, sambanden. I varje kapitel så träffar Gugge en ny djurfamilj på bondgården. Och alla de här djuren, de bara älskar matte och de lär Gugge sin matematik. Och även klassen då naturligtvis. Lite. Lite. Och till varje saga så finns det två bildspel som du använder digitalt då. Och där får eleverna hjälpa Gugge att lösa de här matematiska uppgifterna som djuren ger honom. Det ger eleverna en enormt fin förförståelse inför det som händer i kapitlet sen. Två bildspel, två mål i varje kapitel. Så här kan ett bildspel se ut. Och till mål två så kan det då se ut så här. Det är det första kapitlets bildspel. Och där är flera slides i varje bildspel såklart. I lärarhandledningen så finns det faktiskt också fakt till dig om de här djuren. Så att du kan arbeta även med NO och svenska och bild. Om du skulle vilja bredvid matematiken. Vi går vidare. Och det här skulle jag säga också. Att just det här med lekfullheten är ju glittret.
Och med det glittret så fångar du eleverna och skapar ett sammanhang i matematiken. Det ger en lekfullhet, glädje och mänsklighet. Fokus på taluppfattningen då. Det här med förståelsen för matematiken, det är ju faktiskt enormt viktigt. Som jag sa tidigare, vi utgår från hitta matematiken. Alla udda kapitel behandlar taluppfattning, alltså 5 av de 10 kapitlerna i boken, i serien på förskoleklassen. De jämna kapitlen sen bearbetar geometri, algebra, samband och förändring och sannolikhet och statistik. Problemlösning är svårt att ha i elevboken eftersom alla elever verkligen inte kan läsa än. Men med problemlösningen arbetar du i aktiviteterna och det finns massvis med bra aktiviteter i lärarhandledningen. Men du har säkert flera idéer själv och i bildspelen naturligtvis. Det du kan veta är att vilket område ett kapitel än behandlar så är det fokus på just det området, hela kapitlet. Vi hoppar inte mellan taluppfattning och sen lite geometriska former och sen tar vi lite annat. Utan fokus, lugn och harmoni i arbetet. Och vi lägger väldigt stor vikt vid att eleverna ska lära sig förstå begreppen, matematiska begrepp. För just förståelsen för begreppen har stor betydelse för om eleverna ska sedan vidare förstå och befästa matematiken, logiken, samband. Och här är några av begreppen som tas upp, de flesta helt enkelt, inom taluppfattning och lite annat. Och här med fokus på taluppfattning, det är ju ramen. Och det ger dig lugn och trygghet så att du kan fokusera på din undervisning till eleverna. Då kommer vi till 3:an, det här med tid. Det vill man ha. Och här kan du individualisera. För det finns ju bara en och samma elevbok till alla elever. Men naturligtvis så har vi nivåer. I lärarhandledningen så står det flera gånger hur du kan förenkla och hur du kan utmana. Vi skriver också om vissa missuppfattningar eleverna kan göra som är vanliga. Och vad du bör observera i klassen. I elevboken, allra sist, så finns det 20 stycken sidor och guggesidor. Och det är ju extra sidor för de som vill mer, lite klurigheter och sådär. Och digitalt har vi också. Där finns det uppgifter på hög nivå att skriva ut. Det finns häften med arbetsblad och färdighetsträning med en övningsgenerator att skriva ut. Och sen finns det enkla digitala spel till eleverna. Men det här är ju vad som finns på det viset. Det som är det viktigaste, det är din undervisning, alltså aktiviteterna, det du gör med eleverna, din undervisning, det konkreta arbetet. Här får du chansen att se varje elev och utveckla dem på deras nivå. Och mattekojan, det här är kanonbra. Det hjälper dig att bygga elevernas inre matematiska bilder. Här har vi till exempel Google som visar de olika tecknen, större, mindre och likhetstecknet. Femman, att den kan visas med 5 fingrar, tärningarna, 5 på en pärlstav, vi har talblock och så naturligtvis siffran 5. Vi har någonting som heter uppdelningsmodell som vi använder oss av. 5 stycken pärlor, hur kan man dela upp dem? 3 och 2. Sen det viktiga talet 5 i förhållande till nästa viktiga tal, 10. 5 och 5. Så talet 7, det är en 5 och 2 till. Och sen kan vi också dela upp andra tal såklart. 6 här med hjälp av larver och allt möjligt. Och skillnaden sen för de som kommer längre fram. Att skillnaden mellan 6 och 5, ja det är ju 1. Och det här har man jobbat med jättemycket så det är ingenting kom. När man väl kan. Och tiden utanför elevboken, det ger dig möjlighet att verkligen undervisa. Du ser varje elev.
Och du kan låta dem laborera, samtala, skapa de här inre matematiska bilderna, förstå. Och först därefter så kan de ju visa i matteboken. För de vet om hur det går till. Jaha, nu kan du plocka fram lärarhandledning och elevbok. För nu ska vi kika i den. Och då ser du att alla kapitel har samma struktur. Udda kapitlerna, taluppfattning, de är gröna. Och här tar vi, är det viktigt att de lär sig ordentligt, alla eleverna. Och jämna kapitlen, det är de andra områdena. Och vi har fått höra att det är lite lugnare där. Så vill man kan man hämta upp de eleverna som har lite svårt att taluppfattning. Bra andning i undervisningsflödet. Vi ska börja med att bläddra i elevboken. Alla kapitel börjar med en sån här djursida. Och längst ner så ser man vilka mål och innehåll som kapitlet innehåller. Alltid två mål. Man ser vilka begrepp och ord som kommer tas upp. Och man ser också familjen. Vad heter pappa? Vad heter barnen? Vad heter mamma? Och vad äter de? Och i lärarhandledningen så har du didaktiskt stöd. Sagan kan du läsa till med den här bilden. Och det finns bildspel som jag nämnde tidigare med uppgifter då. Och sen finns det även fakta till läraren om djuren. Bläddrar du vidare så ser du att det är två mål. Och sidorna ser ut på det här viset ungefär. Ibland ser du den här och överst ser du en grön ruta. Det kallar vi för samtalsruta. Den kan projiceras helt ensam om man vill. Man kan också skriva ut den och sätta upp den på vägg. Och om du fortsätter bläddra lite grann så upptäcker du att eleverna behöver inte skriva en enda siffra fram till och med kapitel 6. De får jobba så mycket med matematiska begrepp och matematiken ändå. Därefter kapitel 6 är det några sidor med sifferträning. Och de finns även, samma sidor finns att skriva ut på det digitala lärarmaterialet. Så man kan träna flera gånger om man skulle vilja. När du jobbar med elevboken så tänk på, återigen, att jobba med aktiviteterna. Låt dem laborera med konkret material så att de verkligen förstår sin matematik. Och sen kan de jobba i elevboken. Så använd inte elevboken som en pysselbok, men det begriper ni ju allesammans naturligtvis. Sist i varje kapitel finns det ett spel och det är kul. Och här befäster eleverna sin kunskap från kapitlet. Och de kan också skrivas ut, lamineras och så kan man använda dem om och om igen. Allra längst bak i boken, om du går till sidan 109 och hela vägen till slutet av boken, så finns kuggesidorna. Och där är det lite extra kluriga uppgifter som barn som vill fortsätta kan jobba med. När de är klara så kan de jobba vidare där. Så slipper du hitta en massa annat och leta och ha ej. Nu är det dags att titta i lärarhandledningen, så ta fram den. På sidan 4-7 så är det lite inledning, vad ligger bakom mattekorgen och så vidare. Sidan 8-22, jag rekommenderar varmt att läsa dessa sidor. Det är inte många sidor, men du får hur mycket bra, alltså fortbildning rent ut sagt, genom att läsa de sidorna. Och på sidan 23-27 så står det lite grann om hur du kan jobba med stationsmatematik om du skulle vilja det. Underlag till de här stationerna finns digitalt att skriva ut. Just nu ligger de på formgivning, det vill säga manus och allting är klart. De ska bara formges och sen lägger vi in dem i det digitala läromaterialet. Så vänta lite tag innan ni sätter igång med stationsmatematiken, men det är på gång. Då går vi till sidan 30. Här börjar kapitlet. Och det börjar alltid med didaktiskt stöd. Här kan du läsa igenom vad är det viktigaste du kan hålla i minnet när du jobbar med hela kapitlet. Sen kommer sagan. Och du som kikade på sidan 29 ser att i kapitel 1 så är det en försaga i inledning. Där föds lille gugge minsann i ankdammen.
Och man kan lära eleverna om grodans livscykel om man vill. Sen börjar sagan, här träffar Gugge Ankan Anna, minsann. Och då är det så att när man har läst början så finns bildspelet och det står med grön text. Där kan man sätta igång bildspelet. Sen läser man mitten, tar andra bildspelet och så läser man slutet. Och bildspelen projiceras då från det digitala läromaterialet. Och vill du så kan du få sagan uppläst också. För den finns där också, digitalt. På sidan 32 till 37 så har du då lärarhandledning och stöd till alla elevbokens sidor. Och framförallt aktiviteterna. Det står A eller P eller E. Enskilt, i par eller alla. Hur du kan jobba med de här uppgifterna. De är enkla att arbeta med. Inte mycket att plocka fram. Samtalsrutorna, de är där uppe som du vet. Och då finns det lite didaktik till dig där. Frågorna att bara ställa i klassen har du där pilen visar. Och sen resten av sidan är aktiviteter. Alla elevbokens sidor kan alltså projiceras. Och samtalsrutorna, som jag sa tidigare, kan du projicera enskilt. Eller skriva ut och sätta upp på väggen. Vi går till sidan 38 och där står det lite mera om spelet och Gugge-sidorna. Och även att du kan skriva ut uppgifter på hög nivå. Även de håller på att formges nu, så snart ligger de på plats så du kan använda dem. Och om du bläddrar så finns det fyra ord. Förenkla, utmana, missuppfattning, observera. Dra nytta av dem, de är superbra. Nästan sist i kapitlet så hittar vi fakta om djuren. Och det är till dig. Där kan du förbereda dig om kapitlets djur helt enkelt. Sen, det var sista sidan i kapitlet och sen kommer då vidare nästa kapitel. Gå till sidan 114. Det är inledningen till alla kopieringsunderlag som ligger sen i slutet av lärarhandledningen. Jaha, hörde ni. Då skulle jag vilja säga att det som är väldigt unikt för mattekojan, det är ju det här med ämnesintegreringen. Därför att faktan finns ju till dig i lärarhandledningen gällande alla 10 kapitel, alla 10 djur. Och så passa på att undervisa om djuren samtidigt som du jobbar med matematiken. Du kan skapa egna, eller förlåt, skapa gemensamma texter tillsammans. Hör med barnen, vissa barn vill säkert skriva egna texter. Annars skriver du och skriver ut och ger eleverna dessa texterna. Så du kan kopiera bilder som du såg i kopieringsunderlaget. Låta eleverna måla dem, klippa ut dem. Och klistra in dem i små häften. Så kan eleverna skapa en faktabok till varje kapitel om varje djur. Här säger Hingsten, vi lär klassen matematik och du lär klassen om oss. Det digitala lärarmaterialet då, vad innehåller det? Jo, du kan projicera alla elevbokens sidor. Du kan läsa sagan själv eller så den uppläst. Du kan arbeta med bildspelen till sagan. Du kan projicera alla samtalsrutor utan de kringliggande uppgifter. Du kan skriva ut dem. Och du kan undervisa om djuren med bildspel som ligger där också i det digitala läromaterialet. Och du kan skriva ut kartan över bondgården och jag ska visa det strax. Kopieringsunderlag, alla som finns i lärarhandledningen, den tryckta, finns även digitalt. Plus ytterligare kopieringsunderlag. Så gå in och kolla där. Till vänster på denna sliden så ser du en del av innehållsförteckningen. Så botanisera lite grann din innehållsförteckning och se vad som finns. Vi har bland annat en verktygslåda med interaktiva klockor, geometriska former, tallinjer, allt möjligt. Kolla i den. Och en övningsgenerator där du skriver in räknesätt, talområde, hur många uppgifter du vill ha och sen klickar du på att skriva ut.
Eller så kan vi arbeta digitalt med det i en gemensam samling. Och du kan också skicka länken till vissa elevers föräldrar om eleverna vill jobba hemma med matte till exempel. Färdighetsträning. Och sen finns det möjlighet att bläddra i lärarhandledningen, den tryckta, om du inte vill bära hem den, utan du kanske vill ha lärarhandledningen i skolan och sen ändå titta och förbereda dig lite grann. Sen finns det en digital elevträning också, och där är enkla interaktiva spel, och alla spelen är kopplade till målen, så 2 spel i varje kapitel minst. Och de kan ju då spelas enskilt av eleven eller med en kompis, eller om ni vill ha den gemensamt i en samling till exempel. Ja, det var ju kartan. Alltså den kan du skriva ut dels i färg men också i svartvitt om barnen vill färglägga till exempel. Ett tips är att skriva ut varje sida i A3, för då får du gemensamt en A2-karta, superstor. Och när ni har arbetat med första kapitlet så kan ni klistra in djuren som hör till första kapitlet. Och som vi vet så föds ju då Gubbi i ankdammen. Så första kapitlet handlar om ankorna. Och sen är det hästarna. Och sen blir det fåren. Och sen löper det vidare kapitel efter kapitel. Och så klistrar man in det. Så ser eleverna hur arbetet fortskrider även på kartan. Sista kapitlet är kossorna. Och de går ner till ängen på sommarbete. Och Gugge, han ska minsann också ner på ängen. Och det är ju där sen som årskurs 1 mattebok befinner sig på ängen. Årskurs 2, aha, då har vi minsann vid vattnet. I årskurs 3 sen så går de genom den mörka skogen, och då är det spännande. Då har barnen blivit så stora. Om man vill fortsätta med det. Annars så är den fullkomligt bra att använda enbart i förskoleklass också. Ja, men hörni ni, då säger jag tack så mycket för att du deltog på denna webbträff. Det har varit jättetrevligt att ha er här. Och Gugge och alla djuren och jag önskar dig och klassen ett riktigt härligt mattekoja läsår. Jag hoppas att barnen lär sig massor. Kanske till och med du. Jag vill slå ett litet slag för de här grupperna, framförallt mattekojan. Alltså, det står att den är en ny grupp. Den har funnits nu några så år, och den är så engagerad. Det finns jättemycket tips och idéer man kan få där. Tävlingar och allt möjligt. Så gå in i den. Och tveka inte att höra av dig till mig. Här har du min mailadress om det är någonting som du undrar över. Eller till supporten om du behöver något stöd. Så med detta säger jag tack för idag, lycka till och ha det riktigt, riktigt bra. Hej då!